Tjena innebandy Sverige! Hörni, Oxdog är ju ett av Sverige och världens absolut hetaste innebandymärken. De har släppt ett nytt blad. FSL-bladet är här. Och jag tänker att jag idag ska recensera det. Nu kör vi! I dagens recension använder jag mig av FSL-bladet i MBC2-plast. MB, MBC, MBC2, det är Oxdogs benämning på PP-plasten. Jag får ofta den frågan på Instagram eller på Facebook och liknande. Vilken är PP hos Oxdog? MB, MBC och MBC2. Just C där, det betyder ju att de har kolfiberplattor i sina blad. Det gör att bladen ska upplevas att de ska väga något gram mindre. Jag har en känsla av att det här är ett lätt blad. Och jag tänker att vi börjar med att gå in och väga FSL-bladet. Jag fick precis reda på att FSL-bladet kommer inte i NB-plast i nuläget utan bara i MB, MBC och MBC2. Och då väger vi i dessa plaster. De här fyra färgerna är det som finns. Inga dramatiska skillnader i vare sig man har karbonskiva eller inte, bevisligen. Bevisligen också är att det var jäklar vad lätta de här bladen är. Det får man faktiskt ge också. Prövat. Klubban som jag använder i dagens recension är den nya Ultralight-klubban, det vill säga Oxdogs tredje lättaste skaft, 27 flex. Och jag blir nästan lite rädd när jag tänker på att det här är den tredje lättaste klubban de har. Det är så fruktansvärt välbalanserat och så otroligt lätt. Så att, ja, alltså jag har nästan svårt att hantera så här lätta innebandyklubbor. Ni har ju inte det, ni där hemma, naturligtvis inte. Men vi som är lite mer old school. Jag blir helt fascinerad över hur lätt det faktiskt känns. Det har ju naturligtvis dels bra, lätt skaft. Men framförallt så är ju Ultra FSL-bladet ett extremt smidigt och smäckigt blad när det kommer till drilling. Det alla undrar är ju naturligtvis hur det är att skjuta med. Och hur lätt är det att träffa? Väldigt, väldigt mycket olika intryck kring det här bladet. Det var länge sedan jag gjorde en recension för det första. Och det var länge sedan, dels var det som jag höll i en klubba. Så det var länge sedan jag tog mig att tänka också. Men jag har en bra uppfattning om bladet. Det är helt klart ett offensivt blad. Man blir otroligt snabb och smidig med det. Jag tycker det är jättelätt att träffa rätt i framförallt handledsskott och dragskott. Toppen är, nu minns jag inte exakt hur de andra Oxdogbladen är, men det är inte superstyrt i toppen, vilket jag älskar. Jag får jättehög fart när jag skjuter med bladet. Nu har jag tyvärr inte min speedshooting här idag, så jag kan inte mäta i denna filmen, men jag kan lova att jag ska återkomma kring det. Men när jag använder toppen när jag skjuter dragare, skjuter handledsskott, så får jag iväg
skotten dit jag vill och i en hög hastighet. Jag tycker också att själva skottögonblicket är extremt snabbt. Så jag ville hitta någonting som inte var så bra med bladet. Eller jag ville liksom hitta en svag punkt och då tänkte jag att det är nog faktiskt slagskotten. Men problemet är det att det är liksom inget problem att skjuta slagskott med FSL-bladet. Visst, det kanske inte är mina hårdaste slagskott. Men jag har väldigt, väldigt lätt att pricka med det. Alltså det här är verkligen ett skottblad. Jag har väldigt lätt att pricka med det. Alltså det här är verkligen ett skottblad. Jag är verkligen imponerad av Oxdagen och lyckas varje gång. Fantastiska blad. Det här är inget undantag. Det är liksom ett helt magiskt skottblad. Är man en tekniker så kommer man kunna dribbla med det vansinnigt snabbt. För snabbt för mig. Jag hade behövt ha något lite tyngre blad när jag ska spela med det. Men när det kommer till skottkraft på dragskott, på handledsskott. När det kommer till pricksäkerhet på alla skott. Så är det, då är det upp högst, eller nästan högst upp i alla fall på alla blad på marknaden. Och det är så fruktansvärt imponerande att de kan göra det. Så här bra blad gång på gång också då. Ska de bara göra det i NB-plast också så att vi lite mer old school innebandyspelare kan köra med det med. Det är alltid roligt att ta in pinken tycker jag. Du har inte hört någonting vad jag själv tycker om FSL-bladet. Nej. Och jag har bara satt det i pinkens hand och så ska han få skjuta ett par skott. Och sen så säger vad du bara spontant vad du känner. Ja, så kör vi. Man får dem i dit man siktar liksom. Man får dem rätt bra dit man... Ja, nu siktar inte jag över där. Men det är, jag tycker man får det. Väldigt bra träffning. Sen var det länge sedan jag spelade nu också, men det här var jäkligt skönt. Och till och med din hook tycker jag ändå har känts. Ja, men märker du att jag har hållit tillbaka lite grann på den? Den där är bara 2,8. Ja, men jag ser att det är lite mindre, men det är fortfarande brutalt. Alltså det är sjukt. Älskar fingret, jag måste faktiskt säga att jag vet ju att du inte har spelat innebandy på ganska länge nu. Ja. Alltså, jag har nog nästan aldrig sett dig pricka så här. Men det är synd att du... Ja, det är synd att jag får ställa mig bakom och filma så att folk... Ja, fast nu blir det så jävla... Press. Tryck upp den bara, Pinke. Ja, men... Ta mitt ord. Det här, så här... Ja, precis. Det här hängde upp den där. Så här bra har Pinken aldrig någonsin skjutit. Det har du. Alltså, du har aldrig prickat så här bra. Nej. Fan, man kanske ska fortsätta med innebandy. Ja, men ska vi göra någon form av sammanfattning då, vem bladet passar? Jag skulle säga, det har ju liksom lyst igenom. Skottspelare, dragskott, handledsskott. Ni som gillar att passa, ni som vill ha smidiga, lätta blad. Tyngstet ska nog inte ha den kanske. Ni som är kräsna när det kommer till att ni vill ha ett styvt blad ska undvika FSL-bladet. Det är ett utmärkt ungdomsblad. Jag tror att alla mer eller mindre från 14 år och yngre kan ta FSL-bladet och typ köra med originalhooken mer eller mindre, även om jag ju då tycker att man ska hooka upp det till minst 2,8 cm. Hade jag kunnat spela med det? Ja, det hade jag, men jag hade nog valt något annat Oxdog-blad. Jag har ju en liten kärlek för Avox och kanske Optilite också. Frågan är egentligen hur stor skillnad det är på Optilite och FSL-bladet. Är det någon film som ni skulle vilja se? Optilite vs FSL-bladet kanske? Oavsett, har ni någon film ni vill se så kommentera här under. Tack så mycket för att ni har tittat. Ses i nästa film. Hej då!